Wheezing a lot. First time ever. Hey. Herre. Luta. Luta. Oh. Hey, Grampi. Hey. Hey. Men tjena. Och du väser så mycket så. Jo. Och han väser. Jag som tänkte ge dig ett bad. Hur ska det gå då? Ja, hur ska det gå då? Om du är så där väsig. Hörru. Inte bara så där, hörru. Det är god gubben. Hej. Hej. Hon är så väsig. Hon är så väsig. Kan du prata? Han kan prata. Kan prata. Men med stor orm. Ja. Med stor orm. Hej. Vill du ligga här då? Okej då. Du får väl ligga där då. Ja. Hej Peppen. Hon är så väsig. Ja. Jo, kan prata så mycket. Du pratar så mycket så. Hej. Det är så fint. Det är så fint så. Och du är så fin. Ja, och du är så fin. Ja. Ska du väsa åt mig sådär? Ska du väsa åt mig sådär? Hej. Och du pratar. Och du pratar så fint. Ja, har inte du gjort på flera år? Nej. Ja, har inte pratat på flera år. Har inte pratat på flera år. Ja. Oj, så fint så.